Yo, what up? Idag är det en ny, ska vi säga, do it yourself Halloween-sminkning. Det har inte varit någon video nu på ett tag, men jag har haft väldigt mycket att göra. Men nu är jag tillbaka och vi hoppar väl rakt in i det. Men ni som såg min förra video vet om att det är Jeepson här. Han lovade att jag skulle få hans VR om han når 1000 subscribers innan nyår. Så jag tycker ni alla går in här. Det står även i beskrivningen. In och prenumerera på han så ska han bli ett VR fattigare. Plus VR, det är ju riktigt jävla tufft. Plus VR är ju skithäftigt och jag är ingen person som liksom får inte huvudet utav det. Stänger vi den dörren. Hör din lilla. Så jag tycker ni går in och prenumerera på hans kanal och gör så han blir ett VR fattigare. Men i alla fall, nu går vi över till videon här. Som jag sa så är det en Halloween sminkning som vi ska göra. Den är basic, den är jätteenkel. Kostar kanske 150 kronor, om inte mindre. Så till den här sminkningen så kommer vi behöva svampar för att smeta ut latexen. Så det här går att fixa jättebilligt. Och på tal om latex så måste vi ju självklart ha latex. Det täcker över allting till papper och sånt där som att det vill ska synas. Så det här är riktigt bra i alla fall att skaffa. Annars så går inte det här. Sen så behöver vi lite blod. Jag har ingen aning om det här blodet är bra. Men det märker vi. Vi får se vad som händer. Sen så behöver vi en borste, vi behöver lite foundation, vi behöver lite puder och så behöver vi papper. Men ni får se vad man gör med det helt enkelt. Så jag tycker vi kör igång med den här sminkningen så ni får se hur ni ska göra på er Halloween. Så nu kör vi! Sådär ja, nu är vi tillbaka med inzoomat ansikte. Yay! Ni behöver latex och en svamp till det här. Och jag vet inte riktigt var jag ska sätta den här i ansiktet. Här eller här eller... För liksom, jag måste ju fortfarande se vad jag håller på med. Jag tror vi kommer sätta den här ungefär. Det blir nog jättebra. Vi tar latexen, doppar den liksom på svampen och sen liksom gör fördela det jämnt. Sen har jag en hårfön här för att det ska liksom torka snabbare. Så att jag behöver sitta här i 2 timmar. Så jag tycker vi kör igång. Så kör vi! You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? Så, jag vet, det känns som att det är fortfarande lite fuktigt. Men det gör ingenting. Det ni gör nu, det är, ni tar er lilla pappersremsa. Sen placerar ni den liksom så här. Oj, vad lång den var av. Oj, jag klippte av mig lite hår. Men det gör inget. Nu har ni... Oj. Ja. Nu sitter den första där. Och nu gör ni om det. Med mer latex. Dutta på. Så ni får ett lager på den. Så ni duttar på 3-4 lager. Ni bestämmer helt själv hur mycket ni vill ha. Och sen tar ni en till pappersbit. Jag vet inte hur många pappersbitar man ska ha. 3 kanske. 3 stycken borde funka faktiskt. Jag kommer ha 3 pappersbitar på själva såret. Nu duttar vi vidare med latex. Och så... Ser vi till att det blir någonting. Disapprove, I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Så, där har vi... Ja, vad jobbigt att prata. Så, nu har vi gjort 2 lager med papper. Jag vet inte om jag kommer behöva ett till. Men vi gör det i alla fall. Jag vet inte varför den här latexen är gul, för alla andra jag har testat har varit vita. Men vi får helt enkelt göra det bästa i situationen för att det droppar liksom gult på mig. Jag tycker vi kör en tredje och en sista för att liksom göra det lite extra tjockt. Sen så har jag kladdat jättemycket med, det är ju liksom både här, där, över. Vilket man inte ska göra. Så nu lär ni ju er hur man inte ska göra samtidigt som ni lär er hur man ska göra. Så nu tar vi den tredje här, så. Och så gör vi det en gång till. Kör!
gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. Sådär, jag vet inte om tre lager kommer räcka, men om det nu skulle göra det för mig, så vet ni i alla fall om att ni behöver fler lager än tre. Så vad vi ska göra nu, det är att ta lite foundation, för att vi måste liksom mätta ut det här. Det kan inte se gult ut. Har vi lite foundation, ska vi se om det här blir bra. There's no way that you make it. Yeah, maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Så, nu har vi tagit bort lite gult i alla fall. Inte så mycket som jag hade velat dock. Vi hoppas på att den här, det är puder som antagligen förhoppningsvis kommer ta bort det sista. Och gör det inte det, nej, då får det vara så. Men ni duttar och sen se om det här går ens. Nej, det blir ju gulare. Tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Ja, det blir inte mycket bättre än det, men nu är den inte gul i alla fall. Nu är den brun-gul. Så det ni ska göra nu, det är ju att skapa ett sår. Vilket ni gör med en kniv, vilket jag inte rekommenderar. Men finns det verkligen inga andra alternativ, så får ni ju göra det fast med någon vuxens hjälp eller så kör ni själv. Jag rekommenderar en sax ifall ni har en bra sax, som vi inte har. Eller så tar ni en nagelsax. Det kan liksom också göra biffen. Så det ni ska göra, det är att stoppa in den här och klippa genom huden. Alltså den ni har lyckats göra nu, inte i riktiga hud. För då kommer det automatiskt börja blöda riktigt blod och inte fake blod. Så vi ska se hur vi lyckas lösa det här nu då. Ni stoppar in den här utan att skada er själva. Vilket är inte så lätt, för det är ganska mycket papper. Jag tror ni får göra ett litet hål där först faktiskt, så ni kommer under allting. Yeah, I'm gonna make it now. Give me some time and you'll see me up on stage somehow. I'm working every day. I'm working hella late. I'm working cause it's worth it. Once you make it then you play. I'll never stop. Där ser det ut just nu. Så kan ni bända upp det här lite grann. Bara så det. Alltså det här är ju snabbt jobbat just nu. Så någonting, så du ser lite så här öppet ut. Sådär, jag vet inte vad som hände faktiskt. Jag har ingen aning vad som hände. För att så fort jag hade sminkat på mig den här latexet, så stängde tydligen kameran av sig, eller den slutade spela in. Så ni fick liksom inte se när jag hällde på blodet och allting. Jag tycker sånt är så sjukt tråkigt när man har filmat någonting så länge. Men ja, vad ska jag göra? Det är bara väldigt tråkigt. Men som tur är så startade kameran sig i slutet när jag torkade av med det. Och det är det ni kommer få se nu. Så glöm inte bort att prenumerera på DJ så han når sina 1000 prenumeranter, så jag får hans VR. Men ja, jag ber om ursäkt för att ni inte fick se det häftiga, för att det var så sjukt jävla coolt och jag gjorde det så bra och så bara försvann det. Så jävla tragiskt. Men ja, i alla fall, ni får det bäst och hoppas ni tyckte om den här videon i alla fall. För jag tyckte det var jättekul att göra den och jag ber om ursäkt för att det försvann. Jättetråkigt. Men ja, ni får i alla fall se hur det blev i slutet när jag torkade av med det. Det är ju kanske inte så ni ville se det, men ni får i alla fall en inblick på hur det kanske såg ut. Men ja, så efter den här så är det klart och då får ni se hur det ser ut. Så stay tuned och så får ni ha det bäst till nästa gång. Peace out! I'm gonna own this now. Live by the saying that your time is lost but never found. Let's go another round. Make them give up the crown. Nah, I ain't playing, man. I'll take it, so just give it now.
Yeah, I'm gonna work hard, play hard. Yeah, I play my first card, ace hard. Yeah, they know I play smart, play hard. We don't have the same star, we don't have the same cards. Yeah, it's not the hand that you dealt. Nah, it's how you prove it to yourself. Nah, you don't need any wealth. Gotta live your life, work hard and excel. Yeah, don't be looking for their help. Look inside of yourself for the wealth. Keep your mind and your body in good health. And keep working for nobody but yourself. Yeah, you can make it one day. Don't be listening what anybody say. They got their own state of mind, okay. Most of the time they won't help anything. I ain't gonna stop now. Got no time to have doubts. I'm going